Så där, hallå på er, era sexuella predatorer och allt vad ni nu är. Ni dominerar på alla fronter som vanligt och vi fortsätter nu ska vi höra på det här samtalet. It's me, Michael. What's going on? Listen, I gotta get hold of the money for that house we pulled down. So, I'm getting a crew together for, you can guess. The pay will be awful and the risk will be high. But you might learn something if you're interested. Man, that's not exactly a great sales pitch, dog, but I guess I gotta start somewhere. Thank you. Maybe one day you could put together your own deals, your own jobs. So, there's still some preparation I gotta do. Sit tight for a while. My buddy Lester will get in touch with the details. Okay, let's rock. Jag måste fortfarande göra lite skit, tror jag. Vad är det jag måste göra nu? Måste jag liksom fixa lite guys och skit? Eller vad fan är det? Min jävla psykolog. Han skiter i nu. Vad är det jag måste göra? Det är frågan där. What the fuck är det här? Strangers and Freaks, ja. Är det. Men det är någonting jag missar här, är det? Jaha, här utanför har vi lite klädaffär också, skit, okej. Men jag fattar inte... Jag antar att vi drar till den här då, jag vet inte vad fan det är jag ska, men vi drar till den här då, vad fan. Det här tillhör uppdraget kanske, jag vet inte. Vad är det för jävla meddelande jag har här nu då? Multi ride till bumpers, bla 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 bla, okej. Fuck där, inte nu. Det här duger gott och väl. Jag måste säga att kvällen är ju lätt gås i det här spelet. Tveklöst. Vad fan säger horan nu då? Lawyers fee coming out your accounts. Ja, hora, jag ringer henne. Don't worry, doesn't concern you. Is he dead? No, but I might be soon. Thank you so much. What are you talking about? Nothing. Men det här är ju Franklin-uppdraget också. Really... Ja, det blåa är ju... Okej, nu hänger jag med. Det blåa är ju... Michaels. Och det gröna är ju Franklin. Jag är helt blåst där, okej. Då antar jag att det här frågan... Ska jag till det här frågetecknet nu då? Eller ska jag... These are the things that we're thinking about right Kollar. Now. Listen to this music. Breaking news. Jay Norris has head blown off on TV. The Lost running amok in the desert. Merryweather. Ska vi se. Vad fan är det här för jävla snubbe som ringer nu då? Ja, yeah, who's this? It's Ricky from Life Invader. I know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work. And I thought maybe you could provide. I mean, I'm smart enough to track you down, aren't I? I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up. You, throughout the game, you may meet contacts and help you on heists. This is give you extra crew members. Okay. Aha. Jag drar till den här, så fan det här nu då. Oj. Och Lilla Swede, okej. Can I talk to you for a second? The fuck are you talking about? I am talking about a hotline straight to heaven. That this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about. I don't give a fuck about reefer. No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want.
This is tyranny by morons. Yeah, well, I got things to take care of in a little place called reality. You want a drag? Nah, I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. And I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana. Vadå ingen drug guy? Han vad säger han? Dricker som fan. It's a pure mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah. I mean, I'm sure they're nothing serious, but I never let them get too near. Oh, the fuck! Vad är det för jävla high tech weed? Kill the aliens? What the fuck? Oh, ja, det här är ju åt helvete. Inte fan är det weed han fick i alla fall. Det här är ju någon jävla svamp, någon jävla DMT eller någonting. Vad fan? Ja, det här är fan mig. Men jag har skevt. I'll show you a bad trip, you son of a bitch! What the ass? My brain is melting! Ja, det här... Get out fuck! Of my head! How the fuck did I get myself into this? No paranoia, my ass! Vad är det för jävla uppdrag egentligen? There inside me! Get the hell back! I finally fucking lost it! Ja, men vad fan, okej. Okay. Kan ni ta och sluta döda och försöka här nu? Jag har dödat rätt så många här, det räcker nu känner jag. Vart har vi? Där har vi skiten. Are we finished yet? Any more you freaks out there? Ja, vilken jävla sniging. And after that, you see, the liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. The fuck just happened? Ja, det där var fan. What are you talking about? We discuss globalization, the state. Stay the fuck away from me. But it's a good cause. Okej, okay, han ska inte ha weed den där. Men jag tror inte det där riktigt var weed, hörru du. Tror det var något annat. Completion Silver, okej. Okay. Det där uppdraget var inte då fucked up, måste jag säga. Fan, vi slutar den här parten här, fan. Men jag trodde det skulle vara... Jag tror det ska vara Franklin sen istället eller någonting. Fan, det här med heisen, jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen med det. Ja, det var den här parten i alla fall. Vinst som fan, jag trodde det skulle bli en heisen, men det var det tyvärr inte, men... Det blir någon gång framöver. Vem fan vet när va? Hej med er.